I V75 avdelning 2 så dyker Welten Versailles upp. En häst som är obesegrad, ägd och uppfödd i Tyskland, tränad i Holland. Körd av Rick Ebbinge. Och Rick, du har alltså lärt dig prata svenska genom travmedia. Ja, det stämmer. Har du liksom övat och övat och övat, eller bara kom det att du bara förstår vad de sa i ATG Live och kunde läsa travronden, eller hur gick det här till? Ja, för 10 år sedan förstod jag lite svenska, men ja, jag har inte provat så mycket så. Men senaste världsmästerskapen har jag provat så. Gick lite bra så. Men ja, det är läget att prova. Jag tycker det är kul. Och vilket år du har haft på travbanorna 2019 just i Sverige? Det var jättebra. Jag kör mycket bra hästar. Så det underlättar en hel del. Men ja, jag tycker det är fint att köra här. En fin sport. Idag kommer ni med Welten Versailles, den här som aldrig har förlorat. Har han varit nära av ens förlorat någon gång, tycker du? Nej. Inte så nära. Men hästen känns fin. Lite två bra hästar med idag, tror jag. Men om hästen är i sin bästa form, jag tycker han måste ha väldigt bra vinstchans. Han är ju favorit. Är det någonting du tycker är fel med det? Du känns som en kusk som är oerhört påläst inför de här uppgifterna. Kan verkligen dina konkurrenter och dina motståndare? Ja, just nu känns allt perfekt. Men ja, som sagt, jag har lite respekt för häst nummer 5 och 6. Jag tycker det är två ganska bra hästar. Man kan niet een dadelijk dag of een dadelijk inzet van mensen daar. De twee zijn richtig bra, denk ik. Han har inte startat sedan han vann midsommarhelgen här i Sverige på Kalmar. Hur har han tränat? För det känns som det gått lite långt mellan starterna. Ja, jag körde provlopp, kvallopp för 2 veckor sedan. Ja, det var ganska okej. Och gick han för tid då? Ja, han lag 14 tid. Men hon var okej då. Ändrar du något utrustning då? Nej. Har du bästa hästen i fältet? Det tycker jag. Lycka till. Tack så mycket.